Katten känner kattmärke. Ja, man hörde på ljudet. Det är en katt. Ja. Funderar till andra när vi var till Viksta traktormuseum, Alexandria, häromdagen. Fast jag filmar mycket så är det mycket som inte syns också. Vi var till exempel upp till Håga och tittade till. Min kompis Kents farmor bodde där. Och vi var dit, jag var med dit till hans farmor och hälsade på någon gång. Men nu skulle jag åka dit och hitta mig till huset. Så jag skrev till Kent och frågade, men det var rivet så hon hade gått bort. Då hade de sålt det och så hade de byggt två byggnader på det stället. Och det såg inte alls ut som förr i tiden där uppe. Som jag kommer ihåg i alla fall. Det var andra grejer byggda där också. Inte just där utan i Håga, i Uppsala. Jo, det jag ska filma nu det är egentligen. Idag är det måndagen den 27 september 2021. Och jag tänker inte hålla på med altan idag. Idag är stumpan ledig. Och vi är lediga alla tre, både Alexander, Marello och jag. Och katten. Så idag tänkte jag inte hålla på med altan. Jag har ingen lust med helt enkelt. Jag tror inte i alla fall. Men däremot det här kollet igen. Jag har gjort bort mig lite grann här. För den här. Den skulle vara bra om man kunde lyfta bort. Och så skruva dit någonting som passar in till väggen. Som bromsar. Eller på den här mot väggen. Men den här går inte att ta bort. För den är fastskruvad där. Och det vill jag att det skruvar bort grejer. Helst inte i alla fall. Och den här går inte heller att ta bort. För den är ju fastskruvad där. Så jag har gjort bort lite grann där. Jag skulle ju satt dit den innan. I värsta fall får man skruva bort igen och ta bort den. Jag kan skruva bort de där tre. Skruva där, men det vill jag helst inte göra. För att göra backjobb där ingen lust med. Så kanske man inte får dit ordentligt heller. Så jag får se vad jag ska göra. Hitta på något annat sätt. Jag tror nämligen inte att det går att komma åt med. Jag har inte kollat i sig. Men jag tror inte man kommer åt med maskin där. Det är för smalt. Och den är inte så lång heller den där. Så man skruvar med sig det. Annars kommer man sätta en... Vad är kameran där? Här kunde jag sätta en liten bred lapp på insidan mot väggen då. Men på utsidan vill jag inte ha någon. Det ser ju ingen vidare ut, det vill jag inte ha. Så jag får se vad jag gör här. Det blir så, det var lite tavlar där. Tyvärr. Men någonting måste jag gå och hitta på. Exakt hur jag ska göra vet jag inte i nuläget. Annars kan jag ju sätta stopp här ute också någonstans. För det känns det tråkigt att ha stopp här ute när man har en vägg där. För stopp här ute, det är svårt att få tvärstopp. En vägg, det är ju tvärstopp. Det är mycket bättre. Här ute, det är svårt att få tvärstopp om man bygger någonting. Om man sätter en stolpe eller någonting. Men det kanske blir så i alla fall. Ja, alltså det var en tavla jag gjort. Det händer man ju tavla ibland, mål på grejer. Jättefint väder idag. 16 grader i skuggan och solsken. Jätteskönt ut. Ja, katten gick bort där. Vad är du, Ludde? Han låg med mig i sängen för en stund sedan. Ja. Okej. Okay. Får se hur det blir där sen då. Hej då.